Nu tänkte jag försöka filma här en propagation, en förökning av Tradescantia fluminensis sweetness. Det är den här som heter så. Den. Det är en sweetness. Inte en nanuk. Nanuk, vilket är den här är en nanuk däremot. Den har så fina lila färg under. Det här är en liten nanuk. Och det här är en stor nanuk. Så nu har jag tre olika sorter av Tradescantia här. Som jag tänkte propagata, föröka då. Och sen har jag den här, här borta är ju en... Oj, den orkar jag inte lyfta. Den är så tung. Men den här... Tricolor heter den här. Så det är tre olika sorter. Så har jag då här... tänkte bara göra två av varje nu. Se. Sex styckna sådana. Så jag tänkte bara göra två av varje sort. Då tar jag lite papper och lite sprit på. Alltså handsprit. Inte något som man dricker. Så på lite papper här. För att göra ren saxen så att man inte har några basiller. Jag har tvättat saxen ordentligt först. Så vet jag ju att min mobilkamera bara filmar högst en kvart innan den lägger av. Så jag sätter igång och klipper. Och då... Jag klipper ju bara så här, alltså jag är ganska brutal när jag förökar. Så att, och sen sticker jag bara ner så här i kanten. För att jag brukar försöka göra ett hål så jag inte täpper till där. Snittytan ska man ju försöka inte täppa till. Man kan ta bort nedersta bladen, men jag brukar faktiskt inte göra det. Jag vill vara lite effektiv. Så ska jag fylla hela den där nu med... sticklingar ifrån den här sweetness. Och det är ju bara att klippa på här. Så ramlar det av något blad så är det ju helt okej. Okay. Det är ju bara att ta bort det och så sticka ner så här så det blir helt fullt då. Man ska egentligen ta bort det nedersta bladet så. Upp, ramlar det. Och så sticker jag bara ner så. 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 Oj. Så där. Jag tror att jag har visat så det... Man ser lite. Sen tar jag den här nanuk. Det är en annan sort. Och jag klipper faktiskt bara så här. Och sticker ner. Och då försöker jag sticka ner vid kanten. Så att, eftersom den inte har rötter än. Så. Titta, vilken fin. Jättefina. Ja, den här sticker jag ner. I mitten här då. Och så tar jag en till där. Där. Och sen har jag ju då den här borta. Det här är ju tricolor. Och då försöker jag ta de här som är lite rosa. Nu ser ju inte ni vad jag gör. Jag flyttar om lite så här. Så. Det här är tricolor. Oj, den där döljer. Då sticker jag bara ner också så. Tricolor. När man vill gärna ha det här rosa. Och det blir det när den är i solen. Så det behöver man inte oroa sig för. Och den här är så tacksam för den kommer att rota sig.
Om ni tycker att jag stressar så är det för att min kamera lägger av. Jag har ju bara en liten enkel mobilkamera. Detta är ju då, vad heter det? Tricolor. Så, ja. Så ska jag klippa nu och fixa och göra en. Så har jag, så att jag har tre. Titta här, det var en. Och bara klippte och stack ner. Och sen får jag se till nu att de har ganska mycket vatten från början. Så. Så brukar jag vattna ganska så bra. Att börja med. Nu kommer jag att sticka ner fler så att det blir mer tätt. Jag har ju mycket att klippa av. Så. Sen tar jag en sån här. Det här är ju för att sorgmygg, om det nu finns några, ska de ska fastna. Det här är ganska klibbig yta. Det håller nere sorgmyggen. Det är ju larverna som äter upp rötterna. Och då har jag klippt isär fjärilen så den är halv. Och så sätter jag ner den så. I en av dem. Så ska jag göra de här tre också. Jag har ju tre till här på sidan. Men, och så ska jag fylla på lite mer. Så det blir lite mer tätt. Och sen ska jag ställa dem lite, inte mörkt, men inte i stark sol första dagarna. Bara så att de hinner rota sig och få lite rötter. Och sen flyttar jag dem mer i ljuset. Så, det var det. Som sagt var, det var tre olika sorter. Sweetness heter den här. Den är lite mindre. Den är ju så fin. Alltså, finns det något finare än de här lila bladen? Och sen är den ju så tacksam. Och det här är ju Nanook då. Jag har satt i en lerkruka för jag har den i en stark sol söderfönster. Och då bränns inte rötterna. Och den trivs väldigt bra i den här starka solen. Då ser vi att lila den får fin färg under. Det här är ju så roligt. Det är kul när man har något som är kul. Och det här är ju också en Nanook. Sen har jag ju på min växtvägg massor med såna här skvallerrever. Tradescantum. Och här borta var det ju den här tricolor som jag underskattade från början och gav bort massor med sticklingar. Och sen fick jag ju se vad fin den hade blivit. De här blir jättefina blir de. Alla de här tre tycker jag är så fina. Och när det blir väldigt mycket grönt så här då kan man. Så här om det blir grönt. Då kan man klippa bort det här gröna. Ta bort det bara. Kan man kasta det. Eller så kan man spara det om man vill. Annars tar det gröna över. Jag tar nog bara bort så här. Och det, jag har ju så mycket så jag behöver ju inte spara dem. Så de här gröna kan man ta bort. För annars som sagt vad de kan ta över. Så nu har jag en bukett med grönt. Så vill man så kan man ju plantera den här gröna också då sen. En grön. För det är just det här rosa man vill ha.
Den här är ju väldigt tätt. Titta, den är ju jätterosa och fin. Nu har jag filmat i 10 minuter. Och jag ska försöka hålla mig på max 10 minuter hädan efter. För den här kameran, den bryter själv efter, tror jag, en kvart. Men som sagt var, det var, ser ni baksidan, den är, alltså den här, jag måste bara visa igen, den är ju så fin så. Det här är baksidan. Och det här är den sida som har varit vänt mot, men nu har jag ju klippt bort mycket. Ja. Nanook. Tradescantia. Nanook. Den är jättefin. Och kolla här, roten har ju växt. Den hänger igenom där. Men jag ska inte plantera den i någon större. Den får, nu kommer jag ju beskära den här ordentligt. Så sen får den ju stå där i ljuset igen. Särskilt de här topparna, de blir ju så fina när man sätter ner dem. Så. Man ska egentligen ta bort det här sista bladet. Men det är inte nödvändigt. Jag har inte gjort det förut. Men jag ser att andra gör ju så då. Och sen ska man egentligen vara försiktig och inte trycka ner för, så att man täpper igen den där. Utan man kan lägga ner lite försiktigt så man inte stänger igen porerna där nere. Har jag lärt mig. Har lärt mig. Lär mig hela tiden. Och jag skulle ju sluta filma, sa jag, på 10 minuter. Och så nu håller jag på fortfarande. Och så tar jag ju bort det bladet, vilket inte var nödvändigt heller. Men så går det. När det är kul. Nej, nu stänger jag ner och säger hej då. Och så här fina kan de vara. Sen vet man ju inte om de är så här fina efter någon vecka. Det är ju väder och vattning och gödsel. Och det är ju allt som påverkar värme och fuktighet. Och, men just nu så ser det ut så här. Det är, åskan går idag ute. Det mullrar. Titta. Klipper av. Vet jag om jag ska hålla på till den lägger av själv kameran. Så. Och så sätter jag ner här. Bara så. Och vattnar. Från början kan man vattna ganska bra då, eftersom de inte har rötter. Men så har jag dem i den här baljan då. Jag ska se om jag kan vrida kameran lite. Jobba där, ser man ju lite bättre. Så har jag dem i den här baljan. Så att jag kan ha vatten i botten också då. Men jag kommer som sagt att fylla på här då. Eftersom jag har mer sticklingar. Jag kan klippa hur mycket som helst. Så jag kommer att fylla på dem så att den är fullt. Och se här då. Så fick jag 2 till av varje. Hej då till nästa gång. Ha det bra och god fortsättning på midsommar. Alltså jag trycker på stoppknappen, inget händer här.